Den fysiska butiken och e-handel kommer sannolikt att existera tillsammans under en lång tid framöver. Men den fysiska butikens roll kan delvis komma att förändras. I framtiden kan vi i större utsträckning komma att få se en fysisk butik som fungerar som servicestation, reklampelare och skyltfönster för e-handel. En absolut nyckel vad det gäller den fysiska butikens fortsatta framgång är satsningarna på personalen. Satsningar på personalens kompetens är direkt avgörande för den fysiska butikens framtid.